Lund får med sig bollen. Då har Djurgården en kontringsmöjlighet här. Engvall är till vänster. Magnus Eriksson kommer till höger med Rapti. Så högst på den där. För ner bollen till Rapti som kan vända upp. Engvall sätter fart framåt. Så lyfter in den mot Mrabti. Och tänk vilket derbydrömmål det hade varit ifrån Kerim Mrabti. Oh,
spelare som går till AIK tack vare bättre kvalitet. Man vände in sina forwards på ett bra sätt. Sam Johnson. Och det där är jättechansen och då tar Djurgården ledningen. Och nu har han gjort mål för Djurgården.